Tjenare! Idag är vi ute i skogen igen. Tar en liten promenad här. Ja. Så kommer vi att laga lite fluffiga pannkakor. Låter det intressant att titta på, så häng med! Akta så du inte halkar nu. Oj. Det är bra att de har satt sånt här nät på broarna, för då blir de inte lika hala. Här kan vi hålla vänstra, men det går en liten, nästan osynlig stig här. Den följer vi. Kommer vi ner till sjön. Det här ska bli mycket. Ja. Det är dyngsurt. Oj, oj, oj. Nu när vi kommer ner börjar det bli lite farligt. Ja, det är vatten. Här går det upp. Var försiktig även ifall den är hal. Ja, den kan vara hal. Åh jävlar vad hal den är i mina skor. Nu är vi framme. Ja, det här är ju fantastiskt vackert sjö. En liten skogstjärn. Så, nu ska vi göra upp lite eld. Då tar vi lite bomull. Lägger vi det där. Sen har vi såna vaxgrejer. Vaxkaka. Ja, vaxkaka. Det här är något annat slags vax. Mm. Vet sånt man använder när man ska grinda. Typ. Skulle det funka till det eller? Ja, det tror jag. Nu lägger vi på lite sådana till här. Det verkar som att det tar sig. Så det är klart, det blåser ju alltid dit vi ska sitta med. Alltid. Så. Och idag skulle vi köra lite pannkakor. Och då måste vi ju få igång smeten här, så vi ska ha lite vatten nu alldeles strax. Jag ska bara berätta lite om smeten. Och jag har en liten fusklapp på baksidan här. Oj, rätt ner i vattenpölen. Jävla bra jobbat. Det är sånt som händer. Här i har vi 3 deciliter mjöl. Nej, 3,5 deciliter vanligt mjöl. 4 teskedar bakpulver. 2 teskedar salt. En matsked. 2 matskedar äggpulver. För det här kan man ha med sig ute på fjället då, om man är ute och vandrar ett par dagar. 2 matsked äggpulver. 4,5 matsked med mjölkpulver. Och 1 tesked vaniljpulver. Det är hela hemligheten. Och sen så slår vi 3,5 deciliter ungefär med vatten. Kan du hålla den så? Absolut. Kanske? Då ska vi ta vatten. Och då har vi här, det är lite över en där, så har vi 1, 2, 3, så strax under 7:an där. Oj, vänta. Det luktar mjöl. Ja, det blir bra, tror jag.
skulle... Bra, ha den lite hundmat. Nej, det är hundmat va? Men det är ju typ samma recept som hundmat. Nej. Men det är ju sådär torkade ägg och sånt där också. Ja, det kanske är. Så kan den få gå igång lite här, stå och dra sig lite så äggpulvret och det löses upp riktigt innan vi ska börja steka. Så hinner elden ta sig lite och... Vi ruskar den. Så. Mm. Då kan den få stå och dra lite där ni. Ställer vi den där. Och sen som topping så har vi lönnsirap. Maple syrup. Vet du vad jag glömde idag igen? Ja. Stekspaden. Varenda gång så glömmer jag den. Det är bara för man tar ur den ur packningen och diskar. Vi får sluta diska helt enkelt. Det kan vi inte heller. Då, får vi, då blir det inga mer matlagningsprogram. Då har vi ju inget att äta på. Ja, vad skulle göra nu då? Nu ska vi steka lite pannkakor. Jag vet inte varför. Raken. Mm. Två. Oj. Fy fan, det där blir snyggt. Bra jobbat spillat det. Det spillde ju på hela mig. Ja, då tar jag över showen istället. Oj, nu. Akta nu så att det tar eld i det där. Vad fan heter det? Maple Joe. Maple Joe. Produce of Canada. Mm. Gjort i Kanada. Det här ska bli gott. Det är lönnsirapens... hemland är Kanada. Ja. Nu gör vi som Pippi Långstrump. Nej, inte riktigt som Pippi Långstrump faktiskt. Vi gör som... Syns jag. Pippi pappa. Ja, du syns där. Det ser du i den lilla rutan där. Jag ser typ ingenting att de blåsar dem. Nej, det är inte mitt fel. Jag har faktiskt den första pannkakan. Mm. Nu fräser det på fint här. Vi ser röken kommer in i här och sätter lite smak också. Det är därför det alltid är lite godare att laga maten över öppen eld mot att laga den på gasolen. Det blir lite skillnad. Och kolsmaken är annorlunda också. Ja. Det brinner bra i boxen här under. Mm. Herregud. Det här är det mest naturliga. Ja. Det var så här folket lagade mat. De lagade fan inte fluffiga pannkakor. Nej, de stekte väl ett vildsvin eller något. Vi kör en lite till på den sidan där. Det gick ju bra utan stekspade med. Nu börjar det brinna rejält här. Mm. Jag behöver äntligen bli varm. Mm. Jag gör så här. Mm, får vara flippa så det tar eld. Kör en par sekunder på andra sidan.
Du smakar pannkakar, du. Du kastade precis iväg biten som jag tänkte äta. Ja, men det var bara ett skinn. Men du ska få din pannkaka här nu. Här har vi första pannkakan till dig nu. Så, så kan den få... Svalna pyttelite där. Den var inte varm. Jag var på en till. Vänta lite nu då. Eller ja, du kan hälla på lite sånt där. Kanske kyla ner lite. Ja, sådär. Nu kör vi. Jag vet inte hur mycket man ska ta. Vänta tills jag är färdig här då. Det har jag hällt på här så kan jag hjälpa dig. Där kan man ju också spendera sin söndag. Ja, det är väl ett fint sätt att spendera söndag med pappa i skogen. Det är inte många som gör det. Nej, kolla här vad gott. Det där du. Man har ju gått i skogen med sina föräldrar några gånger, men... Jo. Inte riktigt vara ute och laga på en stekbox. Nej, bushbox. Härligt. Det här är toppen. Det här är livet. Man kan kanske ha den i handen. Kanske lättare än att äta med bestick. Det här är ju inte en vanlig pannkaka. Nej, det är en fluffig. Typ en amerikansk pannkaka. Ja, fast amerikansk är ju fan mindre. Ja, fast nu blev de lite stora här då. För tillfället. Men det är varmt med mina ben i alla fall. Ja, det värmer lite grann. Åh. Ja, de är ju underbart goda. Ska du ha mer sirap på? Eller lönn. Vad heter det? Jo, lönnsirap. Smakar verkligen träd. Ja, lönn är ju ett träd. Det är ju saven som kommer ur trädet som de har borrat ett hål så har det runnit ut i en hink. Jag minns vad heter det? Inke nyfiken. Ja. För några typ 5 år sedan. Så var det ett avsnitt och då vet det, gjorde de egen lönnsirap. Ja, men då tömde de väl så ur ett träd. Ja. Och sen... Någon borr och skit. Ja, och sen så kokar man det. Så att det kokar ner till så här, så det blir så tjockt liksom. Så av kanske... Ja, 10 liter kanske det blir en halv liter. I slutändan. Mamma har blivit klar. Nej. Vi kör väl varannan pannkaka? Det gör vi. Du kommer säkert... Jag är inte säkert på min andra innan du minns att äta upp din ena. Första. Det är kraftigt min ena. Oj, oj, oj. Ja, det här är fantastiskt. Vilket äventyr, Abbe. Sitta vid den här fina sjön och äta pannkakor. Det är väldigt ovanligt att man gör det, men... Ja. Vi har väl aldrig lagat pannkakor ut i naturen så här? Jo, det har vi. Nej. Jag har gjort de här pannkakorna en gång förut. Och sen har du och jag varit ute vid en sjö och lagat pannkakor en annan gång. Ett annat recept. Ett köprecept som vi hade. Ja, den gången. Och det var också över öppen eld. Där kan vi lägga
Där kan vi faktiskt lägga en liten länk där. Till den filmen. Oj, vilket fluff det är i de pannkakorna. Hallå, eld, snälla kom. Ja, tack så mycket för värmen. Till på den sidan. Smakar din då? Ja, mycket bra. Din andra är färdig här nu. Nu får man äntligen det hela ljudet när man häller i olja. Ja, då vet man att det är varmt när det fräser så. Oljan nästan kokar. Ja. Oj. I grevens tid. Goda grejer det vet du. Och nu får vi äntligen varmt igen. Gött va? Mm. Det är lite tystare att laga mat med när man lagar med denna mot när man har gasen. Gasen brusar ju så. Mm. Här. Pssch, hela tiden. Det här är mycket, mycket mer rogivande. Så den här pannkakan var så jävla stor. Ja. Det här, då var denna min då ju. Åh, oh, den blir perfekt. En här finns det att göra. Ska vi ha lite choklad sen till efterrätt? Ja. Man tar en bild och lägger ut på sin story. Ja. Insta story. Nej, inte Insta. Snappa story. Sista på pannkakor med lönnsyra. Fluffiga pannkakor med lönnsirap. Mm.
Solen står så lågt nu på vintern men så den kommer inte upp över trädtopparna ens. Så, som efterrätt då så kör vi sån O'boy i portionsförpackningar. Häller man i ett sånt paket där, jag ska hjälpa dig. Så kanske man kan göra. Ja, så kan man göra. Och så lägger man soporna i sin sopsäck. Man lämnar ingenting här i naturen. Sitter du och smaskar i dig chokladen innan vattnet är färdigt? Ja. Vi kanske inte behöver värma vattnet för himla mycket heller. Men nej. Det kanske är lagom så här. Ja, det ryker och är fint. Kan du ställa din mugg här då så vi kan hälla på vatten? Vad gött det här är. Det här är livet på en pinne som vi brukar säga. Jag lagt på någon stick. Jo. Och så vispar man runt lite här. Gör din my sked go. Ja, men jag fixar det här. Ja, det fixar det. Ja, men det vattenkokade så jäkla mycket på fritidsgården. Ja. Men ja. Det här är ju våran vattenkokare vi har i naturen. Jag vet. Så då? Nej, så vi äter nudlar och boj och sånt hela tiden där. Ja. Skål då. Trevlig söndag. Trevlig. Oh. Det här var gott. Perfekt varmt. Det är alltid det ljudet. Ja. Ett njutningsljud. Ja, det är en fantastisk plats i alla fall det här. Det var ett fantastiskt att tälta här. Ja, men här är ju ett bra ställe att tälta på. Då får man ha hammocken kanske och hänga upp i träna här. Jag ska få köpa en hammock till så du har en med. Nej, det hade du velat ha däremot. Ja. Ja, nej, nu ska vi bara fika färdigt här. Sen går vi vidare. Vi syns om en stund. Så där, då börjar vi närma oss bilen här, kommer ut på en liten landsväg här och sen ska vi gå 100 meter där sen. Sen har vi parkerat där. Oj, när man kom ut i skogen här, vad stark solen var. Ja, gillar ni det här så glöm inte att ge en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och slå på notiser, säger Abbe här med. Det är bra. Så ni får ett pling varje gång det kommer en ny film. Ja, det var allt. Och ni har det så bra. Så ses vi i nästa film, Abbe. Ska vi vinka? Ja. Hej då!